Här står det då en Rapp från 1920 och den är 4 hästar. Och vi tippar han är cirka, jag vet inte hur tung han är, men 400 kilo och han är 500 kilo. 4 hästar och här är då den vanliga Rappen, det var en stor fabrik för då. Och här är lite regulera luftlukorna, det var inte tillagat på många maskiner. Och så, för här kommer du in till vev, och ska ordna vevlagret och slika ting, så är det bägge stora luckor här. Och här är lutbåtar där man blir fullsatt. På bäverapparat, där du är sjämn i stavmånd helt slik, detta är ju kopplingen och där som styrer. Och alla dessa här norska gamla motorerna, där är det att det blir så saltan långa. Tänker bort så mycket plats i båten. För här händer detta reduceringsgrejerna och kopplingsgrejerna. Och så här då ska vi i stang så går upp eventuellt styrhuset för. Detta är tillagat för gamla flygbåtar. Och det är alla dessa maskiner och encylindrar, det är trendigt. Ett våldsomt bra fundament. Alltså allt som var dieseldrivna. Däremot bensinarna, det gick så fint. Det är krobiska stora fundament på en plats i båtar. Så där var ju en våldsomt stor förtydning. Den har också i arkivet. Så här är en lite speciell med den här tillförsel av bränstoff. Då har du en hängel här så du måste stigla. Och du hade motorn och du hade full fart. Eller så. Så det är bara Rappen som har denna typen. Då har vi dig, Tiro, här.